Unlocked Necropolis. Yes! Tjenare och välkomna till en ny The Binding of Isaac Rebirth video. Idag spelar vi som Azazel, som vi låste upp i förra videon. Oh, det här är svårt. Så ja, vi låste upp tre karaktärer. Det var Eden, Kane och Azazel. Här har vi Cricket's Head, damage up, nice. Så Azazel, den här karaktären, han kan flyga. Han spanar med tre black hearts, så att man kan inte få tillbaka sina hjärtan om man tappar dem, om man inte får en red heart container då. Men ja, så det är lite svårt det här. Och sen så har han kort range, så att man måste vara väldigt nära när man ska döda några champions, som det faktiskt heter. Inte, det, jag tror det heter enemies, men det heter typ champions. Och så det här är lite svårt när det kommer såna här flugor som skjuter skott när de dör. Oh, här har vi Tinted Rock. Sen måste man typ ladda upp sin attack. Och han har en brimstone som man skjuter med. Jag vet inte om det är laser eller om det är blod. Någonting. Jag tror det, jo, det är laser tror jag. Okej. Okay. Så det här blir intressant. Man typ one-hittar allting. Så det är väl bra. Sen jag sänkte min volym lite. Jag kanske ska sänka den ännu mer. För att den här är lite jobbig, den här attacken faktiskt. Så som det låter. Ska vi se. Vad har vi? Nej. Jag drar upp den till 2 alltså. Vad har vi mer som vi inte har tagit upp? Det här är ingen idé att gå in i shoppen, för vi har bara en penny. Okej, vi går på bossen direkt. Så jag ska säga en viktig sak i den här videon. Det är att jag kommer vara borta i en vecka nu. Så att jag har inte spelat in någonting som jag kunde schemalägga eller något sånt. Så att det kommer bli tomt i en vecka. Det kommer inte upp några videor på en vecka. Så ursäkta för det, men ja. Jag hann inte spela in någonting, så jag kan inte göra någonting åt det nu. Oj, nej! Shit, han skar ett helt hjärta. Va? Om jag inte spelar in någonting mer efter den här videon, det är ganska lite unlikely tror jag, men ja, annars blir det inga videor på en hel vecka nu, så. Det var ganska lätt, eller hur? Wow. Caffeine pill, speed and size down. Det är bra. Har vi... Ja, kolla! Vi har freaking 6 av 7 i damage. Man börjar med typ 3 eller 4 i damage, tror jag. Med den här karaktären. Ja, det var lite synd att vi tappade ett hjärta där, men... vi fortsätter, så... ja, vi fick ett piller också. Tar det. Health up! Yes! Vi fick en heart container. Yes, vi fick en heart container. Oh. Jaha. Okej, vi går runt hit. Är det här... Big fan? Vad står det? Fat protection? Eller var det fan? Nej, okej. Okay. Antar att den är en fluga som hjälper oss. Okej. Okay. Och jag älskar verkligen att kunna flyga. Det är så skönt. Ska vi se. Ingenting här. Man kan ladda upp sin brimstone i rummet innan. Faktiskt. Så att om man gör det, så behöver man inte vänta på att sin attack laddar upp. Ska vi se. Så. Alltså vi skadar väldigt mycket. Men vi är nästan maxad damage, va? Jag vet inte det. Jag vet inte om man kan ha mer damage än fullt. Det borde man inte kunna. Kan jag sådär. Vad har vi här? The Hierophant. Jag vet inte vad den är. Hierophant. Just det. Jag missade det här. Jag kan ju gå upp hit. Det tänkte jag inte på. Yes, goat head. Så nu kommer vi alltid få Devil Rooms. Men jag vet inte om... jag vet inte riktigt hur det funkar med Devil Rooms när man är Azazel. Man har ju liksom inte några röda hjärtan. Förutom nu då kanske, när jag fick en heart container. Så jag vet inte hur det kommer bli. Vi får se. Oh shit, de här är skitsnabba. Han spanar någon sån där grej. Ja, det är inget problem för oss. oh. Shit. Så, yes, ett red heart. Bra.
Okej, nu ska vi se. Fanns det några... Vi har ändå inga bomber, okej. Jag tänkte om vi hade missat några... Några... Tinted Rocks, men vi har inga bomber ändå. Så att vi går på bossen igen. Rakt på bossen. Larry Jr, det här blir lätt. Jag tror att våran lilla kompis... Shit. Våran lilla kompis gör damage om... Om den... En champion går in i honom. Typ. Man säger så. Oh. Oh shit, det var nära. Hej. Sådär, okej. Okay. Här, yes. Magic Mushroom, all stars up. Nu blev vi större igen. Jag vet inte om vi är vanliga storleken eller om vi är större än vanligt. Men vi fick två hard... Eller en till hard container. Det är asbra. Oh. Det här nu. Det är en brimstone där. Brimstone har vi redan. Yes. Oh. Okej. Jag vet inte om det är värt att vi köper någonting. Jag tror inte det. För vi, nu kan vi ju antagligen köpa saker i Devil Room. För att vi har Red Hearts. Men annars så man, tror jag inte man kan det. Sen Brimstone. Jag vet inte, får vi full range då? Eller vad händer? Men vi har ju redan en Brimstone liksom. Det är våran attack. Det här är Brimstone för ni som inte vet. Ja, jag ska checka lite på vicken om det där. Okej, okay, så här nere. The Hero Fant. Det är kortet. 5. Jag vet inte exakt hur man uttalar det, men den gör så att man får 2 soul hearts. Det ska jag försöka lägga på minnet, för det är ett riktigt bra kort. Bara liksom får 2 soul hearts. Brimstone. Vi kan köpa den. Åh nej, nu gjorde jag det. Jag vet inte. Nu har vi... Ja. Jag tryckte på fel knapp. Jag tänkte inte gå framåt. Vad tänkte jag ens göra? ja, jag tänkte trycka på... Just det, jag tänkte trycka... Ja. Nu köpte vi den. Det kanske var dumt, jag vet inte. Vi kan skjuta genom hela freaking rummet. Jag tror det var värt det. Så... ja, vi fortsätter. Jag vet inte vad jag gjorde där. Varför tryckte jag framåt utan att jag hade tänkt klart? ja. Okej, okay, brimstone power. Here I come. Oh, hej. Så här, spikes. Azazel tar damage av att flyga över spikes, men inte... Inte typ någon annan karaktär. Oh shit, de här är skitvalla. Men nu vi kan bara göra så här rakt igenom. Nu är vi, det här är väldigt OP alltså. Här, den arena. Ska vi köra den? Vi kör den. Jag brukar aldrig få bra grejer från det, men... Man kan ju hoppas. Vi får se, vi är så himla OP nu så att... Liksom, vi kan bara skjuta rakt igenom hela rummet. Wow. Den här karaktären är bra alltså. När man har riktig brimstone. Vad dåliga. Skadade så mycket. Okej, 2 keys. Den här behöver ingen nyckel för. Oh. Nice. Den här då. Bomber. Okej, okay, jag skulle nog säga att brimstone var värt det. De där är så farliga annars. Okej, okay, och det här skjuter... Okej. Okay. Det är bara... Bara turrets. Oh, hej. Just det, vi kan skjuta genom hela rummet. Det är bara att skjuta. Och hoppas på att man dödar alla. Yeah! Okej. Okay. Så jag kan ta den här. Så jag tror vi har fått... Jag tror vi har fått snabbare... Alltså, man måste ju ladda upp sin brimstone. Ni ser att det blir så här, man får eld. Man börjar blinka rött i ansiktet. Jag vet inte om den tiden blev... förkortad när vi köpte brimstone-grejen. Jag vet inte. Den charge up time. Oh, hej. De här är farliga. Okej. Okay. Ja. Azazel, so far är den riktigt bra. Alltså, vad är det här? Holy Mantle. Holy Shield. Oj. Hallå. Hur bra det går. Jag ska nog checka vad den gör. För jag har aldrig fått det på. Okej. Okay. Holy Mantle gör så att man...
Ja, det skyddar Isaac, eller jag säger så, alla karaktärer från att tappa, ja, det blockerar ett skott liksom för varje rum, så att den här manteln, ljuset bakom mig försvinner väl om jag blir träffad en gång, men jag tar ingen damage. Sen så rechargeas det till nästa rum. Åh, haha, det där, jag hatar Dingle och hans minions, eller de som liknar Dingle och sånt. Det är den värsta, skulle jag nästan säga, i det här spelet. Men så jobbiga brukar jag ta så långt i det döda. Jag gillar hur Brimstone så här viker sig när man svänger runt så här. Tänk om jag hade fått ett super secret room där, eller secret room då. Det hade varit schysst. Oh yes. Oh yeah. Wow. Den här karaktären är bra alltså. Okej. Okay. Så nu ska vi checka secret rooms. Här antar jag att det inte kunde vara något då. Vi får kolla här. Vad konstigt, då är det inte där. Kan det vara... Där kan det vara. Och här inne kan det vara. Här borta. Okej, här kan det vara. Då, ja, jag antar att det är här. Det kan vara... Va? Okej, då är det här borta. Där kan det vara. Här kan det vara, tror jag. Så checkar vi här nere. Nej, här kan det inte heller vara. Okej. Vad jobbig. Här då. Här kan det vara. Oh shit. Kom igen. Yay. En nyckel. Jag la freaking 2 bomber. Eller la jag 3 bomber för? 3 tror jag. Även. Okej. Tar vi oss ut härifrån. Sen, eftersom att vi har 3 bomber till, kan vi försöka hitta ett super secret room. Så att sen så har jag inte kollat efter Tinted Rocks. Jag tycker det är svårt att hitta i caves. Ska kolla runt här lite. Så att jag tror, här har vi varit, här har det inte varit något. Okej. Här är inga stenar alls. Det har inte varit några stenar knappt alls. Så att... ja, vi har inte missat någonting. Jag vill bara checka så vi... Ja. Jag tror att... Ja, de ser... Jag tror det är caves som det är svårare. I alla fall i The Utero är det svårare att hitta... Tinted Rocks. Åh, oh, yes! Ja, de här rummen blir det alltid. Jag kan inte ta upp de här himla hjärtarna. Det är ganska frustrerande. Ja, då går vi på bossen. Jag har aldrig mött den här. Jag vet inte hur man uttalar det där. Ja, men det är en till. Jo, den här killen här mött, tror jag. Det är en till sån här... vänta, kan jag stå här i? Ja! Yes! Då kan jag bara sitta och gömma mig i stenar. Så här gjorde jag när jag... Det skadar så himla mycket. Och nu har det Devil Room. Okej. Okay. Här har vi Ball of Bandages. Okej, okay. Nu har vi 2 stycken saker som snurrar runt oss. Orbiter. Vad kan vi... Okej. Det funkar så här. Åh. Oh. Nej tack. Så jag vet inte om... Blåa hjärtat. Jag har inte ens 3 soul hearts. Jag vet inte om det är samma sak med black hearts. Nej, men. Okej. Då fortsätter vi. Så nu kommer vi komma in i chapter 4, eller hur? Ja. Så jag trodde chapter var liksom... Vi säger basement... Nej, vi kommer in i chapter... Det här är chapter 2 fortfarande. Samson! Vi låste upp en karaktär. I alla fall, det var så här att... Basement 1 och 2 räknas i en chapter. Vi kan gå in här. Hej. Du får lite pengar. Kom igen, ge mig någonting. Okej, visst. Det var bra. Nu då, en bomb till. Ta rätt. Ah! Nej, jag orkar inte. Eller vänta, där borta kan det finnas en grej. Hej, kom igen. Ingenting. Okej, men vad var det jag skulle säga? Jo, chapters. Basement är en chapter. Nästa chapter är caves, som vi är nu. Jag trodde det var så att caves 2 var chapter 4, men det är liksom... Ja, jag hade fel. Ja. Det är lite svårt att förklara det här, men ja. Så det finns samma bossar i basement 1 och 2. Men inte i caves.
Jag trodde det var olika bossar i basement 1 och basement 2 för att jag trodde det var olika chapters. Men ja. Nu har vi snackat nog om det. Här kan vi ta oss in. Hihi. Ska vi kolla efter. Oh shit. Okej. Oh my god. Okej, det är bara att skjuta. Jag hoppas att man träffar. Kom igen. Yes, det var inte svårt. Det här hade inte varit kul att gå i om man... Det är världens himla labyrint ju. Det här hade inte varit kul att gå i om man inte kunde flyga. Vad är det här? Money lika med power. Wow, kolla våra ögon. Är det så här att... Säg inte att det är så att man måste ha minst typ 7 stycken pennies för att ha 7 damage. Vänta, jag måste kolla upp det där. Japp, det var som jag trodde. Så desto mer pengar man har, desto mer skada man. Ja, nu är det så att vi har ju redan... I och för sig har vi redan nästan maxad damage, så jag vet inte riktigt hur det funkar. Men jag tror man kan ha mer damage än vad det står där. Det borde kunna vara så. Ja. Yeah! Så den här Oh shit. Det här laggar till. Det här kortet vi har ska vi spara så länge som möjligt, tror jag. Tills vi hittar ett annat kort som är värt att ta upp typ. Vi skulle kunna lägga till det nu, men ja. Vi är så OP. Okej, vi tar upp den här. I found pills. Okej, det är bara en visual effekt. Den gör ingenting. Kan gå in i shoppen. Soul heart. Okej, vi köper det. Vi får se vad som händer. Tappar vi vi kan kolla om vi tappar damage av det. Så nu. Nej, fortfarande maxad damage. Det var så att en penny hjälpte 0,04. Eller man fick 0,04 mer damage points. Så att det är ingen stor skillnad liksom. Vi kan spendera de här hits. Så vi får se vad som händer. Fortfarande 7 damage. Så jag vet inte riktigt. Oj. Okej. Vi har ganska mycket bomber. Jag vill hitta en del. Jag vill hitta några så här tinterdrops. Men jag vet inte hur de ser ut riktigt. I caves då. Låt mig ladda den. Yes. Ett till soul heart. Det går bra alltså. Vi har så long range. Så vi... Det är verkligen som Isaac. Med long range nu. Istället för att ha jättekort range. Och det är svårt. Och sen så kunna flyga också såklart. Fast ännu bättre än att vara Isaac också. tror jag i alla fall. Ja. Okej, okay, The Lust heter den. Kolla den där damagen. Okej, kom igen. Nej. Nu har du längre. Vänta, tears down. Jag vet inte om det är tear speed eller shot speed eller fire rate som vi tappade nu. Jag vet inte. Inga tinted rocks, eller? Det är alltid ett X på dem som är tinted. Men de sitter på olika ställen beroende på vilken chapter det är. Jag kan de i basement kan jag bra i alla fall. Okej, men nu är det secret rooms vi ska leta efter. Så kan vi ha, här kan det vara. Kan det vara, det var nära. Här kan det vara. Och här kan det vara. Vi kör. Kom igen. Då är det här. Där kan det vara. Där kan det inte vara. Så där är det inte heller. Men så. Där kan det vara. Här kan det vara. Oj. Är det några tinted rocks? Tror inte det. Okej. Det ska vi se. Och här. Här uppe då. Okej. Här då. Kom igen. Yes. Okej,
Ah, det här är en dime. Alltså den där, den som är silvrig, kronan i mitten som är silvrig, är värd 10 stycken såna här vanliga pennies. Så det finns alltså de gula, det är pennies, de är bara en penny helt enkelt, som den där. Sen finns det dimes, de är typ svarta eller lite grå, mörkare. De är värd 5 stycken pennies. De heter dimes och sen så nej, de heter nickel. De som är värda 5 och dime är värda 10. Och det är precis som riktiga amerikanska kronor typ, eller ja. Okej, vart kan det vara mer? Vart har vi inte, var skulle det inte kunna, eller var skulle det kunna vara? Alltså det kanske skulle kunna vara här bort, här uppe. Vänta. Vi går hit. Och här kanske det kan vara. Det kan jag hoppas. Jag vet inte. Då checkar vi om det kan vara ett super secret room. Här då. Är det här i mitten av rummet? Det borde det vara. Kom igen, kom igen. Nej. Här uppe då. Nej, okej, okay, jag ger upp. Vi kör bossen. Okej, okay, shab. Den här är inte så svår. We're doing the damage. Okej. Okay. Vi ska se. Fick vi... Spelunker boy, jaha, det är en... Breakfast, HP upp. Yes! Nu kan vi köpa någonting här inne, kanske. Okej, det där är... Vad heter den då? Den där gör så att man kan flyga, tror jag. Och... Ja. Den där gör så att man kan flyga och sen så får man... Spelunker tears. Eller spelunk... Spectre tears. Alltså det är typ... Penetrative shots. Men den där behöver vi inte. Vi har redan bättre grejer än det där, typ. Så att vi hoppar vidare. Okej, okay, vi kommer vara i depths... Depths 1. Nu, på 21 minuter. Nästan, det är bra. Okej. Okay. Och hej. Åh. Okej. Okay. Oh shit. Wow, kan du... Freaking... Tre solar... Hur mycket solar har vi nu? 6 stycken. Och vi har nästan... Och vi har 3 black hearts ju. Så det var... Vi har nästan maxade hjärtan. Jag tror man kan ha... Vad blir det då? 12 hjärtan som mest. Så att... det är bra att vi inte använder det här kortet vi har. Okej. Okay. Vi fortsätter hitåt. Okej, okay, sloth. Ett skott! Wow! Vad är det här? Two of clubs. Det är väl bomber va? Japp, okej, okay, 12 bomber. Vänta, var det några... Där! Här har vi ett tinted rock. Ni ser att ett X längst ner. Så i depths är X:et längst ner till höger. På en sån här stor sten med 2 små stenar. Okej, okay, då vet vi. Soul hearts. Då är vi maxade HP nu tror jag. Alltså, jag har inte tagit några damage knappt alls. Och, de här, och med brimstone kan man skjuta framifrån på de här. Så himla skönt. Oh. Okej. Okay. Jag tycker att det här är nog en av de bästa runsen jag haft. Väldigt bra går det. Okej. Okay. Wow. Oh. Sådär. Hör ni några fler tinted rocks? Nope. Oh. Oh shit. Jag vet inte om det här blodet kan skada mig. Jag skulle kunna tro det, att det kan göra det. Men om man har flight. En annan sak som ger... Aj! Yes! Yes! Våran... vad heter den då? Någon grej skyddas. Den där som ser ut som ett kors som vi fick upp här. Kamikaze become the bomb. Dör vi oss själva då när man använder den, eller? Hmm. Kan vi döda de här? Nej. Okej, okay, jag ska checka upp det där. Ja, jag vet inte. Den här kamikaze-grejen gör så att den spränger på samma ställe som Isaac. Så man tar
tar damage helt enkelt av att använda den. Så jag, nja, tror inte jag vill ha den då. Kan jag kasta ut den? Nej, det kan jag inte. Jag kan inte kasta ut activated items. Okej. Vi går in i shoppen här borta. Om det är en shop. Jag vet inte. Jo, där. Det var inga bra grejer. Eller jag vet inte vad det här är. Den för 15 pennies. Jag vet inte vad det är, men... vi fortsätter. Oh, shit. Oh. Okej. Okay. Vad gör jag? Nu tar vi dem. Nej! Okej. Okay. Har vi några... Tinted rocks? Ser det inte ut som det. Nope. Okej, okay, det är några rum vi inte varit i. Så vi går ner hit. Och... Den där elden skrämmer mig lite. Och hit då. Så wow. Vi skadar så mycket. Sådär. Oh shit, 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 shit. Wow. Okej, okay, är det några fler Tinder Rocks? Nej. Shit, vad mycket rum det var i den här runnen. Oh. Okej. Okay. Dö. Jag gillar hur vi dödar alla hans flugor som han spanar också när han dör. Oh, de här är farliga. Inte för mig, men... undrar om, vad händer om vi spränger upp den här? Jag vill bara se vad vi får, om vi kan få någonting. Okej, okay, hej! Det var ingen bra idé. För jag vet att man kan få saker av skulls ibland. Justice. May the future become balanced. Vad såg det? May the future become... Ja. May your future become... Ja, just det. Men vad gör justice då? Okej, okay, just det. Justice gör så här. Det som händer är det här. Så det är väl bra. Man får allt. Alla pickups och ett hjärta. Ja. Okej. Okay. Här, nu ska vi se. Ingenting. Eller, ja, det var ett hjärta. Halvhjärta. Yes! Äntligen fick vi... Vi har inte haft en trinket förrän nu. Och den där är bra. Jag får mig att det, ja, den ger en hjärtan. Jag tycker vi kör en arena för att vi kan. Vi har så mycket HP. Vi kanske får någonting. Det här är den lätta versionen, så att jag tror inte att vi kommer bli direkt skadade. De här är brimstone. Åh, det var nära. Åh. Oh shit, de här är inte schyssta. Åh, varför skjuter den för? Jag måste ladda upp. Okej. Okay. Fick en nyckel, okej. Okay. Vi tog ingen damage, så det var värt det. Okej, okay, nu. Secret rooms. Det finns massa möjligheter, okej. Okay. Kan det vara ett här? Här kan det vara. Här kan det vara. Här kan det också vara. Här då. Där kan det också vara. Och... Här kan det inte vara. Och här kan det inte heller vara. Så det kan inte vara några secret rooms här emellan. Då vet vi det. Här kan det vara ett super secret room. Vi kör. Kom igen. Nej, okej. Okay. Då finns det... Oh shit. Yes. Vänta. Jag vågar inte fly. Alltså det kan vara så att Azazel klarar spiken ändå utan att ta damage. Jag vet inte, men jag vågar inte ta någon risk. Det är helt onödigt att göra det liksom. Så... Det kan vara ett secret room här. Okej. Okay. Kom igen. Va? Här borta då. Mellan fyra rum. Det ser ljust ut. Jag vet inte om det kan vara mot en arena, men vi försöker. Kom igen. Yeah! En låda med spindlar, eller vadå? Nej, okej. Okay. Ja. Det var inte riktigt värt det. För vi la massa bomber på det, men ja. Okej. Okay. Vi har så mycket bomber, så vi kan hoppas på att det finns ett super secret room. Nej, det kan inte vara mot en shop. Just det. Här då. Kom igen. Nej, okej, okay, då kör vi bossen.
Okej, det är lugnt. Jag kan flyga över. Okej, då vet vi det. Bra. The Cage. Den här har jag aldrig mött. Han var inte så farlig. Oh. Lol, jag tog ingen damage. Wow, okej, den här killen var farlig. Måste vi klara det? Okej, jag märkte att jag släppte min brimstone innan den. Aj! Okej, där tog jag typ första damagen på den här runnen. Nej, inte första, men kanske. Unlocked Necropolis. Yes! Necropolis, det är en liksom, vad heter det? Vänta, jag ska ta det här. Matchbook, evil up. Yeah! Då fick vi ett, vi fick bomber och ett black heart. Okej. Men nu ska vi säga, Necropolis, det är en alternativ, hur ska man förklara? Det är istället för caves från och med nu. Jag tror det är, jag vet inte om det är svårare, men jag tror det är istället, nej, det är istället för depths kanske. Jag vet inte om det kommer bli Necropolis 2 då, sen när vi går ner där. Okej. Nu har vi val att göra. Jag skulle nästan vilja köpa Dead Cat. För då kan vi göra freaking 9 deals with the devil. Tror jag. Det vore, ja, det borde vi kunna göra. Jag tror Dead Cat är det bästa vi kan köpa nu. Det är bra om man har så här. Fast, jo. Det är bra om man har många soul hearts och sånt. Sen, vad kan vi köpa mer? Den där saken i mitten är typ som man kan flyga, tror jag. Då kan vi redan. Sen boken där åt sidan vet jag inte vad det är. Jag ska checka lite på vilken, bara för att vara säker på att jag inte gör något fel. Jag tror att det bästa vi kan köpa är Dead Cat. Så vi kommer ha kvar allas Black och Soul Hearts om vi gör det. Vi ska det i alla fall. Okej, okay, nice. Så nu kan vi... Jag tror vi kan göra 9 deals with the devil. Och dör vi, eller tappar alla soul hearts, alla black hearts och ett red heart, så kan vi respawna igen. 9 gånger helt enkelt. Vi får 9 liv. Så det här suger om man... Eller suger gör det inte. Den, på ett sätt är det väl bra. Men jag köpte den här när jag körde det i min första video. Min första The Binding of Isaac video. Då tyckte jag inte det var så bra. Men jag visste inte riktigt hur man skulle använda det. Grejen är att man tappar ju alla heart containers och så. Så man bara har en kvar då. Men inte black eller soul hearts. Så vi fortsätter. Och jag antar nu att man kan göra hur många deals, eller 9 deals with the devil, utan att tappa soul och black hearts. Vi får se. Necropolis. Okej, det blir Necropolis. Så det är en variation till depths. Okej, det här blir intressant. Jag tror det är ganska farligt ställe. Oh shit. Och nej, jag råkar betala för en sån där himla skit. Vad är det här? Kom igen. Paralysis. Okej, det är lugnt. Det här då. Okej. Så vi skulle kunna gå in i curse rooms. Vi kan göra det. Det kostar bara ett halvt HP nu. Men jag vill inte tappa, alltså kan väl göra det, men det är ett black heart som vi har. Som vi har som sista hjärta. Nej. Vi... Just nu sparar vi som där. Oh shit. Vi kan flyga över här. Okej, det är lugnt. Oh hej, vad är det här? Whoa! Hej! Kom upp! Vart är han? Oh shit! Oh! Kan skjuta den medans så länge den... Okej, det är lugnt. Det typ ser ut som... Eller det är som Monstro som kan gräva ner sig. Oh. Är det här en farligare? Nej, jag vill inte köra den här just nu. Vi får se. Jag trodde det var en shop faktiskt. Oh! Oh hej, okej. Okay. Det är lugnt. Så. Yes. Jag skulle vilja få lite bättre fire rate faktiskt. Whoa. Oj. Skit. Här då. Det här är broken remote. Doctor's remote. Reusable airstrike. Okej. Okay. Ja, den här är rätt, den här är för mig fett bra. Jag har aldrig använt den, men... Eller haft den, liksom. Men... Okej, okay, är det shop? Nej, det är greed. Okej, okay, ska jag prova den där? Nej, jag missade helt. Ah, ja.
Okej, okay, nice. Och hjälp hur mycket pengar man fick. Just det, greed som man får pengar av. Kör man super greed, då får man hur mycket pengar som helst. Eller möter super greed. Ah, ja. Oh, hej. Nej, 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 de här är inte trevliga. Oh. Nice. Så. Musiken är ganska dramatisk här alltså. Men det är bra soundtrack i det här spelet. Väldigt bra alltså. Wow. Okej, okay, jag har inte kollat efter Secret, nej. Vad heter det? Nej, jag hatar det här rummet. Okej, okay, det är lugnt. Men jag har inte kollat någonting efter vad heter det? Tinted Rocks. Så heter det. Så jag tänkte inte på det. Vi får checka det. Varför ska de sätta det här precis bredvid bossrummet? Oh, yes. Okej, okay, inga Tinted Rocks här. Eller, var det? Det är skitsvårt att se, för den här himla mappen är i världen. Vägen. I världen. Okej. Okay. Här har vi någonting här. Nope. Här har vi ingen heller. Inga Tinted Rocks. Jag tror inte det var några fler rocks än här. De här skjuter brimstone. Men jag har bättre brimstone än dig. Oh, det där nära. Just det, våran sköld hjälpte oss typ. Eller om man kan kalla det sköld. Wow. Ja. Ja, jag måste. Shit. Den där skölden är så bra. Okej, okay, arcade. The Game Kid. Det är för mig bra grej. Så nu kan vi få The Game Kid som item. Okej, vi har massa pengar verkligen. Vi kan ju gambla lite. Och här kan vi också gambla på. Okej, ett hjärta, det behöver vi inte ha. Wow. Våran fluga dödade det som kom upp. Om man tar fel nu så får man en insekt. Men vi tog inte fel så. Och den sprängde den. Hej. Okej, okay. Jag måste säga att det här spelet är himla kul alltså. Är det en broken remote? Ja. Nej, jag tror vi ska köra med Isaac's fork, eller? Vad gör broken remotes? Okej, okay, nej. Broken remote gör så att när man använder ett activated item så teleporteras man. Så den är typ lite sönder som man har på namnet. Så nej tack, den kör vi inte. Okej, okay, då är det secret rooms igen. Så här är det inget. Okej, okay, då är det ingen till vänster eller till höger. Men här uppe finns en chans. Så där, japp. Här också. Japp. Och här också. Så det borde vara här. Kom igen. Yes. Okej, okay, tre pens. Det var inte mycket. Ja, men man får inte så mycket bättre grejer än det typ. Okej. Okay. Secret room. Super secret room menar jag. Ser alltid fel på det. Det borde kunna vara ett här borta. Det borde kunna vara ett antingen här. Eller här. Kom igen. Nej. Kan det vara något här då? Det kan det inte vara. Okej. Okay. Här då. Här kan det vara. Kom igen. Yeah, buddy. Okej, okay, en fortune teller machine. De kan vara bra. Men. Jag vill inte ha någon butt penny. Eller vad heter de? Butt penny. Wealth of gas. The tower. Är det bättre än Hierophants tror jag? Va? Destruction brings power. Eller creation. Okej, okay, the tower spanar 6 stycken trollbombs runt om i rummet. Så ja, nej tack. Vi kör med vårat healingkort här. Okej. Antar att vi fortsätter till vi fortsätter till The Utero. Hej, vi kan ju göra så här. Det kunde vi inte alls. Ah, kom igen. Ah, ja, det är lugnt. Just det, de där kan du köra åt andra håll. Mom, just det, det är mamma nu. Oh, jag släppte min brimstone. Kom igen. Nu ska vi försöka köra utan att ta hjärtan.
Shit, Jesus. Nej, jag råkar ta ett hjärta direkt. Shit. Jag ska dra och käka nu, tror jag. Mina föräldrar ropar på mig. Hej, kom igen. Okej, okay, nice, det var inte så svårt. Vi tappade lite HP, ja. Så vi använde vårt kort. Eller nej, det behöver vi inte göra, det är lugnt. Vi får tillbaka det av så här andra grejer. Magic Scab. Oh yeah! Yes! Vi går in i Devil Roomet. Okej. Okay. Vad har vi här? Två pills. Det finns två babys här. Jag tror båda är ganska bra. Jag kan köpa båda om jag vill, men nej. Jag kan göra många deals with the devil. Vi provar. Vi köper båda. Vi ser vad som händer om jag... Aha. Så nu... Okej. Jag vet inte vad som händer när jag går ut i rummet nu. Men... vad är det här? 48 hour energy. Tears up. Jag vet inte om det är bra. Jo, tears up. Är inte det... Va? Jag hade min kompis som skjuter. Okej. Jag tror att vi har snabbare fire rate nu. Ja, det har vi. Nice. Åh, vad snabba vi är. Eller? Det står inte det på statsen. Att vi har dem mycket bättre nu. Men i alla fall. Okej, så. Frågan är vad som händer när vi går ut i rummet nu. För att det kan vara så att jag måste tappa alla soul hearts. Och alla black hearts. För att få tillbaka något rött hjärta. Jag vet inte. För grejen var ju då att vi har 9 liv. Och man kan göra... Jag vet inte. Ja. Nej, det verkar inte som det. Okej. Då vet vi det. Oj, vad är det? Jag tror att det är jag som skjuter. Tar jag skada av det här? Nej! Jag kan flyga över sån här blinkande blood creep grej som man annars tar damage av. Åh, jag måste... Alltså, jag vet inte ens vad mina de här två kompisarna gör. Jag antar att de bara skjuter. För det här är nog babies, inte familiars, utan... Jag vet inte. Sen! Jag måste lära mig... Jag ska lära mig hur... Vad heter det? Tinted rocks ser ut i The Utrud. Det är de här stenarna som det kan vara tinted rocks i. Eller som kan vara tinted rocks. Så att vi ska hålla koll på det. Jag måste sluta så still och prata. Och istället köra. Oh shit. Jag kan stå här i. Bahaha. Kan inte bli träffad. Okej, jag tror det är inga tinted rocks här, va? Nej. Okej. Inga här heller. Okej, det verkar inte som att det är så mycket mobs i det YouTube. Ibland är det där. Jag måste komma. Jag tror helt enkelt att det är jag som skjuter, fast det är en av mina babys som skjuter och då använder jag inte min attack. Okej. Det här är bossrummet. Eller va? Okej, det är en dubbel. Oh nej, det är double trouble. Trevligt. Va? Jag kan inte skjuta dem. Jaha, jag kan bara skada dem när de har hoppat upp. Okej. Var det några stenar här? Japp, men inga tinted rocks. Oh, hej. De har någon himla bubbla. Okej, jag måste skjuta dem. Titta vad du gör. What? Aha, det är en boss. Okej. Typ. Inga tinted rocks. Nope. Det är fett svårt att se på det här stället hur tinted rocks ser ut. Okej. Wow, vad är det här för killar? Jag tappar damage. Eller det gjorde jag inte alls. Det gjorde jag inte alls. Jag hade fel. Nu tappar jag damage. Holy shit, vad händer? Dog jag alla. Okej, nu tar jag mitt kort, tror jag. Det var lite synd att jag tappade så mycket HP. Vad har vi här? Har vi några tinted rocks? Det är inte en enda sten som kan vara en tinted rock här. Jo, en. Okej. Här då. Inte några heller här. Nej. Wow. Kan jag ta skada av dem här? Nej. Bra.
Oh shit, de här skjuter såna där explosioner. Inga tinted rocks här heller. Där, jo här är det tinted rocks. Ni ser den här, att det är ett X längst ner i höger hörn. Det är skitsvårt att se, för att det är ett sånt streck där annars. Wow, hej, han var ju... Det var en kvar, jag såg inte honom. Jag trodde alla var döda. Vad jobbigt. Okej, men här är i alla fall tint rock. Åh, två stycken. Okej, det behöver bara 2,5 HP till för att få maxad HP igen. Okej. Så hit då ska vi. Oh shit, de här skadar ingenting va? Nu ska vi se, har vi någon sån sten som det kan vara till Intertrox här? Nej. Jag vill bara visa, här är en sån sten som det kunde ha varit. Och ni ser att det är ett streck längst ner i höger hörn. Och det strecket är med i X-et eller krysset annars. Så att, oh shit. Wow, hej, det är mini Gurdy. Ja, oh, two of spades. Ah, två. Den gör så man får kort lättare va? Vi tar den tror jag. För den andra ger typ red hearts. Det här är vi, här har vi varit. Okej, här borta har vi inte varit. Oh. mina minions, eller familiars och babies skalar så mycket, så det här är nice. Vart kan vi ha... Okej, det är störst chans att det är här bredvid mig till vänster. Att det är secret room där. Det är en arena vi inte kört än. Ska vi köra den? Vi kan göra det. Wow! Da. Åh, vad mycket vi skadar alltså. Och det är monstro. Är det freaking två monstro? Fast så här måste vara en lättare version än vanliga, va? Eller? Så kommer de mer? Nej. Ja, vi fick en del grejer faktiskt. Så just det. När vi har mer pengar så skadar vi mer. Så att vi får mer... Ja, vi skadar helt sjukt mycket nu alltså. Okej. Okay. Nu ska vi se. Här kan det vara. Ser ut som. Nej, oj. Där kan det vara, då borde det kunna. Jag tror att det är secret room här. Yes. Kom igen. Yes. Okej, visst. Ska vi spränga en sån här bara för att det är kul. Se vad vi får, om vi kan få någonting. Ingenting, okej. Nu är det super secret room. Inget här kan det inte vara. Nu är det bara chanser. Jag har 19 bomber. Vi är på Utero 1. Okej, så vi behöver inte försöka med alla. Men vi kan ju hoppas på att det är typ en här uppe. Okej. Kan inte vara till höger här heller för att... Nej. Här borta. Här kan det vara. Nej. Jag har så mycket bomber så vi kan försöka lite. Det är inte säkert att det är värt det heller. Nej. Aja. Nu har vi försökt fyra bomber så här. Vi kör bossen. Vem är det nu? Gurdy. Just det, double trouble. Åh, shit. Jag glömmer bort att jag kan skjuta helt in. För att, jag vet inte. En är död redan. Så jag glömmer inte bort att jag kan skjuta. Det, bara det känns som att jag skjuter tears. Fast det gör jag inte. Så att... Är det här en... Blood clot. Yes, damage up and range up. Åh, här var det grejen. Okej, nu går vi in här. Men vi kan inte köpa någonting nu va? Nej, det här är nog inte värt det. Eller vänta, är det där? Den här grejen här är fear shots, tror jag. Men det är liksom, nej, vi skadar redan så extremt mycket. Vi fick nyss en sak som gjorde så vi skadar mer, så att det är lugnt. Vi fortsätter. Okej, är det womb 2? Okej. Arcade. Det är alltid kul. Vi har så mycket pengar så vi... Nej, oj. Dåligt gick. Kom igen, någon bättre.
Vad är det här? The compass. The end is near. Jag vet inte vad kompassen gör. Där var det... Okej. De här är ganska farliga, va? Måste hålla koll på när jag kan skjuta och inte kan skjuta igen. Åh! Så. Det där pajset är farligt. Vi kör! Oh shit. Vi gör så mycket damage. Ja. Oh, den här killen är farlig. Men det är lugnt. Alltså sist när vi var i Womb hade vi typ 3 HP kanske max. Nu är vi så mycket. Vi fick inte så mycket från den här, men det är alltid kul när man har mycket HP. Tears up. Kolla hur freaking kort det är som att den värmer upp innan den skjuter. Vi kan skjuta asnabbt nu. Okej. Inga tinted rocks, nope. Okej, just det. Det är bara att förstöra de här så blir man av med. Så. Åh, det här är så bästa runnen jag haft lätt. Jag gillar Azazel när man har brimstone. Eller long range. Okej, inga tinted rocks. Åh, hej. Vad är det här för kille? Åh, jag glömmer bort igen att... Oh. Liberty cap. Nej. Nej, tack. Jag glömmer helt in bort att jag skjuter brimstone. Skit. Wow, det där var farligt. Okej, okay, vart har vi... Fortfarande inga tinted rocks. Kom igen. För jag vet inte vad det där är. Ja, okej. Okay. Upp. Här är den här killen igen. Vem är det här? Det ser typ ut som Isaac. Wow. Ja. Här är ett stort rum. Oh shit, här är... Moms hand kommer komma. Oh shit. Wow, kom jag tillbaka? Ja, jag blev teleporterad. Just det, jag har inte använt min remote-grej på skitlänge. Okej, okay, jag tror att... En stone chest, den måste man spränga. Det är bra grej tror jag, man får från den. Är det Tammy's head? Reusable tear bust. Burst. Den hade vi förra gången. Men det här är skitbra här för mig. Jag bara glömt bort det. Jag glömmer bort att använda det helt enkelt. Okej. Okay. Vi går neråt nu den här gången istället. Boop. Här. Nej! Spräng det mig själv. Nej, det gjorde jag inte. Eller? Jag vet inte. Varför råkar jag trycka på space där? Ah! Okej, jag tänkte jag använda den här nu. Den kommer komma nu när som helst. Då tog jag damage. Varför det? Okej, jag tror det är lugnt. Nej! Ah! Tog damage. Vad är det här? A missing page. It glows with power. Jag måste ta och checka alla de här grejerna. Vad är det egentligen? Jag vet inte vad Ace of Spades gör egentligen. Så. Okej. Okay. Ace of Spades här var precis samma sak som jag trodde. Att det är större chans att man får kort. Och den här A Missing Page. Oh hej. Fastnar jag här? Va? Okej. Okay, det är lugnt. A Missing Page. It grows with power. Den gör så att man... ja, om man tar skada finns det chans att... att du skadar alla andra champions i rummet. Men... shit, jag tror jag ska gå med den här faktiskt. För att jag har bara... Det beror på vad man har för... Hur hög luck man har. Så är det större chans att den där grejen händer. Så vi kör med den här. De här är skitfala. Okej, okay, inte för oss men... shit, vi har skitmycket pengar. 70. Jag glömmer bort att jag kan sitta och gömma mig i stenarna. Det är också skitbra att kunna. Så... Vad är det för kort? Joker. Är det den som spanar Devil Room tror jag? Eller den teleporterar inte Devil Room. Så det behöver vi inte göra nu. Vad har vi mer för? Inga tinted rocks. Nej.
Nej, ser inte ut som det. Okej, var var det här nere vi var? Nej, det var det rummet. Just det. Okej, då checkar vi secret rooms. Här kan det vara. Vi hoppas på det. Yes. Okej, lite pengar. Så. Vad har vi mer? Secret room, just det. Super secret room. Jag blandar ihop den där så himla mycket. Oh. Här. Kom igen. Nej, hej. Kom igen. Här då. För nu kan vi använda våra bomber. Yes. Och då är det sånt här rum. Nej tack. Ja, då är det Mom's Heart igen. Okej. Okay. Oh shit. Ut bort med dolt går. Okej. Okay. Det är de där vad heter det? Åh. Ja, jag kan inte. Jag måste koncentrera mig nu. Oh shit. Ah. Shit, hur mycket damage det tog. Ah, ja. Det är skitlätt det här. Okej, okay, jag vet inte vad som händer om man går in här nu. Eller om man går in i kästen. Vi kör kästen. Okej, okay, det är nog samma sak igen. Eller det kan vara en annan ending. För de här cutscenesen spelar roll faktiskt. Vi ser att det känns som samma som förra gången. Nej, det är en annan. Aha, vad är det där? Jag hoppar över här. Så, the rubber cement. Ja, vi gjorde det. Igen. Jag tappar skitmycket damage där i slutet. Jag vet inte vad som händer om man går in i Devil Room. Jag tror man kommer till typ Satan då. Men jag vet inte. Ja, men det är väl allt för den här videon. Jag hoppas ni gillar den. Lämna gärna en like. Om jag inte spelar in en till video nu som jag kanske hinner göra, så ses vi om en vecka. Så ja, lämna gärna en like och en kommentar, så ses vi i nästa video. Hej då!